I Sverige har det indvandrerkritiske parti Sverigedemokraterne fået vind i sejlene. De seneste meningsmålinger giver Sverigedemokraterne op mod 6% af stemmerne, og det betyder, at tilslutningen til partiet næsten er fordoblet, hvis man sammenligner med Europaparlamentsvalget i juni i år. Med tilslutningen der står partiet til at komme over spærregrænsen på 4% og dermed for første gang få sæde i rigsdagen ved valget næste år. Partiet har dog allerede plads i næsten halvdelen af landets kommunalbestyrelser. Fremgangen til Sverigedemokraterne kommer samtidig med, at partiets formand, Jimmy Åkesson, i slutningen af oktober i det svenske Aftonbladet fik trykt en, efter svenske forhold, kontroversiel kronik. En kronik, hvor i partiformanden kritiserer den svenske magtelite for at være for eftergivende over for muslimske særkrav. Sverige, april 2007. Sverigedemokraterne skulle holde sit årlige landsmøde, men ødelæggelser og bombetrusler mod partiet blev så voldsomme, at ingen hoteller turde huse det, heller ikke i Danmark. Sverigedemokraterne blev stiftet i 1988 med fascistiske og nationalsocialistiske rødder. Men i 1995 besluttede man at ændre image. Partiet stod herefter frem som mere moderat indvandrerkritisk, dog uden at have taget alle medlemmer i ed. Helt op til i dag har partiledelsen med Jimmy Åkesson i spidsen stadig problemer med vildskud blandt græsrødder og kommunalrødder. Partiet er imod indvandring, og i kronikken i Aftonbladet beskylder Jimmy Åkesson den svenske magtelite for at være naiv. Islam har påvirket det svenske samfund betydeligt mere, end det svenske samfund har påvirket islam, skriver Sverigedemokraternes formand, og nævner, at de svenske sygehuse omskærer muslimske drengebørn. Børnehaverne er holdt op med at servere svinekød, og skolerne overvejer kønsdelt svømmeundervisning. Ja, velkommen Uffe Østergaard og Erik Marek Carlsen. I skal hjælpe os med at få perspektiverne i det her på plads. Om et øjeblik, der skal vi se et interview med partiformand Jimmy Åkesson, men til en start, der kunne jeg godt tænke mig at starte med at spørge dig, Uffe Østergaard, hvor kontroversielt er Sverigedemokraterne i Sverige i dag? Der må man sige, at de stadigvæk er meget kontroversielle. Man har det officielle Sverige, eller mange politikere, begyndt at tale med dem. Det gjorde de ikke for nogle få år siden, men de holder sig for næsen, mens de gør det. Ja, Erik Marek Carlsen, hvilken fremtid spår du partiet i forhold til tilslutning? Jeg tror, at vi står over for et historisk skifte, altså som vi også har oplevet det her i landet. Altså, der er en meningsmåling for nylig, som viste, at op mod 12% af de svenske vælgere kan overveje at stemme på Sverigedemokraterne. Og vi vil fra andre målinger fra sidste år, at ca. 25% af svenskerne mener, at indvandringen er en trussel mod det svenske samfund. Der er stort potentiale, og de kan gå hen og blive et afgørende parti midt imellem de to blokke. Vi skal tale meget mere om lidt. Først skal vi se det her interview med Jimmy Åkesson, som jeg tidligere havde igennem på et link fra Stockholm. Og jeg startede med at spørge ham, hvordan han selv vurderer, at den her succes, som partiet har fået, er kommet. Det er vel så, at i Sverige så finns der en opinion mot den förda invandringspolitiken. Men vi har varit ganska dåliga tidigare på att kanalisera det. Men vi har växt sakta men säkert och successivt. Och sen vi passerade 4%-spärren i ett antal opinionsmätningar så har det uppmärksammats. Och nu så känns det som att vi ligger väldigt stabilt över 4%-spärren. Och det hänger såklart ihop med det missnöje som finns och som vi nu på senare tid har kunnat kanalisera helt enkelt. Men hvis vi i Danmark förstår jer som ett parti der minner om Dansk Folkeparti, är det så korrekt? Alltså har I Dansk Folkeparti som en form för politisk förebild? Förebild är ett väldigt starkt ord, men visst inspireras vi av Dansk Folkepartis framgångar och sakpolitiskt så påminner vi väldigt mycket om varandra. Till exempel synen på invandringspolitiken, synen på EU-medlemskapet och så vidare. Där kan man säga att vi har i princip identiska politik. Men hvis vi så skal vende os til integration og udlændingepolitikken, altså prøv så lige at skære ud for os jeres syn. Hvad er det væsentligste problem med indvandringen i Sverige? Det största problemet är att Sverige har tagit emot för många invandrare på alldeles för kort tid. Och vi har inte haft kapacitet att ta hand om de som har kommit. Och det har skapat segregation, det har skapat arbetslöshet och det har skapat gruppmotsättningar och andra typer av problem som följer av den här segregationen och det här utanförskapet. Och därför menar vi att den absolut viktigaste åtgärden nu är att Sverige begränsar invandringen väldigt kraftigt. Men problemet med de, eller lad os bare sige de muslimer, som der er i Sverige, som I ser det, altså mener du dybest set, at mange af de muslimer, der bor i Sverige, de vil ønske at indføre sharia-lovgivning, eller hvad er det, I siger?
Det finns en del muslimer som säkert vill ha sharia-lagar i Sverige och flera, eller i alla fall en väldigt stor muslimsk organisation har ju ställt som krav att man på familjerättens område ska tillämpa sharia-lagar parallellt med den svenska lagstiftningen. Och det är vi såklart väldigt starkt emot. Vi vill ju ha en rättsstat där alla medborgare i Sverige är lika inför lagen. Och skulle man då bygga en naturlig utveckling av den här massinvandringen som vi har sett i Sverige, det är ju att på grund av segregationen och det utanförskap som uppstår också uppstår någon slags parallella samhällen där det lever människor, till exempel muslimer, som inte har någon som helst kontakt med det svenska majoritetssamhället utan som lever i ett muslimskt parallellsamhälle. Och det är naturligtvis ett väldigt stort problem om man är ute efter att bygga ett tryggt och stabilt harmoniskt samhälle. Då kan vi inte ha parallella samhällen, utan då måste vi bygga på rättsstaten. Men hur stort ser du det problemet? Är det någon ganska få extrema muslimer, alltså islamister, som har det här problemet, de vill lave hela det samfund vi har om? Eller ser du det faktiskt som en stor del av de muslimer, der bor i Sverige, der vil den vej? Det är svårt att svara på den frågan. Det vi kan konstatera är att för ungefär 40-50 år sedan så hade vi ett tusental muslimer i Sverige och idag så är det ungefär en halv miljon. Det är en utveckling som har gått väldigt snabbt. Hur många av dem i den gruppen som är mer eller mindre radikala muslimer, det vet man inte eftersom i Sverige så forskar man inte på det. Man registrerar inte religionstillhörighet och liknande, så det är i princip omöjligt att svara på. Men tittar man på undersökningar från andra länder så kan man konstatera att en förhållandevis stor del av den muslimska minoriteten i till exempel Storbritannien kan betraktas som mer eller mindre radikal. Och det finns ju ingen anledning, menar jag, att tro att det skulle se annorlunda ut i Sverige på något sätt. Utan jag är helt övertygad om att i Sverige så har vi ett förhållandevis stort antal mer eller mindre radikala muslimer. Och den gruppen växer i takt med att den muslimska minoriteten växer och i takt med att utanförskapet ökar. Och det gör mig väldigt orolig inför framtiden. Men jag ska visa den undersökelse, nu ska det här inte handla om den undersökelse du hänvisar till från England, men jag vet att bland annat författarna till den rapport du talar om där efterföljande har varit ute och anfäkt en för firkantet tolkning av det här, så kan man säga att du bygger mer din hållningar på, ska vi säga, förmodningar än deciderade fakta när det handlar om muslimer. Eftersom vi inte registrerar religionstillhörighet i Sverige så är det ju väldigt svårt att säga att exakt på det här viset är det. Men jag menar att det är ett rimligt antagande. Det är inte bara en undersökning i Storbritannien som visar att en förhållandevis stor del av den muslimska minoriteten kan betraktas som mer eller mindre radikala. Det finns många undersökningar från Storbritannien, det finns undersökningar från Irland, från Holland, från Frankrike och så vidare som visar ungefär samma sak. Och jag menar inte att man kan föra över de här siffrorna direkt på svenska förhållanden. Det kan man inte, det ser lite annorlunda ut i Sverige. Men det säger någonting om vilka strömningar som finns bland muslimer i Västeuropa. Och det gör mig väldigt orolig. Ja, men vad tänker du där sker för de muslimer som önskar integrera sig i Sverige när du går ut och säger så något här? Har det inte en, ska vi säga, en negativ effekt på dem att de blir sett ned på så? Det hoppas jag inte. Jag tror att de invandrare, muslimska invandrare som kommer till Sverige och som har som ambition att anpassa sig till det svenska samhället, de tycker nog det är bra att någon äntligen i det svenska samhället vågar peka på det här problemet. Vi ser också tyvärr, vill jag säga, en successiv anpassning av det svenska samhället till den muslimska minoriteten. Vi har könssegregerad simundervisning kommunalt, vi har olika öppettider för män och kvinnor på kommunala badhus. Skolor och förskolor i Malmö har slutat servera fläskkött eftersom muslimska barn inte äter fläskkött. Vi får inte längre fira skolavslutningar i kyrkan därför att det kränker den muslimska minoriteten och så vidare och så vidare. På punkt efter punkt så anpassar vi oss efter den muslimska minoriteten. Och det är självklart att det förändrar det svenska samhället. Och man kan tycka vad man vill om det. Man kan förhålla sig till det på olika sätt. Jag har respekt för dem som ser den här utvecklingen, som tycker att det är en bra utveckling. Men jag tycker inte att det är en bra utveckling. Och det måste man också kunna säga utan att man blir beskylld för att vara rasist eller någonting liknande. Men det säger jag så heller inte. Men har du ett ansvar som politiker för att det också kan vara några negativa konsekvenser för stora befolkningsgrupper i Sverige är att du går ut och säger de ting som du säger? Har du ett ansvar? Naturligtvis har jag ett ansvar som politiker och jag har ett ansvar såklart för det jag säger. Och framförallt så menar jag att jag har ett ansvar att peka på verkligheten så som jag upplever den. Och vi kan se nu att fler och fler väljare i Sverige väljer att sympatisera med Sverigedemokraterna. Och det tror jag hänger ihop med att vi beskriver verkligheten på ett sätt som väldigt många svenskar identifiera sig med och håller med om, och därför får vi också fler röster.